ska man börja någonstans? Det är så otroligt vad mycket som har hänt sen liksom på ett år. Man har rest upp nästan runt hela världen, mycket USA och Europa. Och Bumpy Ride bara liksom sprider sig som en positivt virus över hela världen och på alla dansgolv. Det är verkligen otroligt. Men det är mycket att göra. Vilket, man vill ju vara på alla ställen, men man kan inte vara på alla ställen samtidigt. Så att man får ta sig från stad till stad. Det är klart. Men när Bumpy Ride släpptes, den gick ju topp 10 i de flesta europeiska länder. Den har sålt dubbelplatina i Sverige. Så var du beredd på det som hände? Alltså, beredd är man alltid. Man vill att det ska hända. Liksom. Och jag har förberett mig så många år för att jag verkligen hållit på med musik och stått på scen över 12 år. Och liksom, alla scener jag kunde hitta i Stockholm och i Sverige försökte jag att stå på för att liksom kunna göra det som jag älskar mest. Det är otroligt att det har gått så bra. Att folk tycker om det och köper det och lyssnar på det. När det är en första solplatta ser man att man har förberett hela sitt liv egentligen. Det första bebisen. Så det känns otroligt kul att folk tycker om den. Att den är så lyssnad. Jag får så mycket respons på Facebook och på Twitter. Och folk kan andra låtar på plattan nu. Det är inte bara Bumpy Ride. Och det är rätt häftigt att de... Ja, mina fans. Coconut Tree. Det är så kul för att hur låten ens kom till var att vi var i Cannes och spelade in träffade inte hennes platta. För jag är låtskrivare så jag är med i Red Ones låtskrivarteam. Så satt vi typ där. Två dagar senare kom jag fram till mig. Inte du Red Ones artist? Jo, säger jag. Jag är hans artist. Varför har du inte sagt någonting? Så att det slutade med att om vi ville höra alla där så vi spelade upp det vi hade och tyckte det var liksom, diggade det. Och bara, jag vill joina the movement. Nästa dag hade jag en Philip Coconut skrivit och spelat in, så det var okej. En annan galning är Nelly som jag tycker om. Han är nog den som jag närmast har starkast band med av de alla artister jag har jobbat med. Otroligt skön kille. Det här året har varit väldigt framgångsrikt. Det har jag fått uppleva så otroligt mycket som debutant. Hur ser framtiden ut? Jag vet att du söker låt, jag vet att du är van nu. Precis. Spelat in nya låtar, nytt material som jag är så excited. Jag är verkligen, jag ser fram emot det väldigt mycket. Det är bra musik och det är jag liksom fast på nästa level. Jag har 90 nya samarbeten med nya artister, nya på mina nya låtar. Vars Tayo Cruz, Flowrider, Nayer som är Nayer och Pitbull som är nya latino teamet i slår väldigt stort i USA och hela världen. Så det ska bli spännande, verkligen. Den stora drömmen för mig som uppfylldes liksom som har uppfyllt på ett helt år måste nog vara när jag var i Kanada och var förband för Enrique Iglesias. Man gick in och bara, folk visste att det var 15 000 personer sjunger Bumpy Ride och kan texten och skriker med. Vilken känsla det var. Och för mig är det så på scen. Jag är en underhållare, jag är en entertainer. Det är det jag älskar att göra. Så när jag väl står på scen så... Ja, då smäller det. Då ger jag allt, vilket jag alltid har gjort. Liksom. Så att det, för mig var det 17 000 personer bara... Wow, helt... Jag känner mig som huvudvakten. Det var helt otroligt. Så att för mig att turnera, det är det jag vill göra i framtiden. Spela mycket.